Men. Är vi redo? Hej allihop. Varmt välkomna till vårt seminarium som har fokus på digital etnografi och AI. Vad är det kan man fråga sig. Alexander Alvén heter jag, är vd för Navet Analytics, kommer att presentera här idag tillsammans med mina två kollegor Magnus Johansson, projektledare, och Jenny Ingelström, analytiker. Innan jag börjar så har jag fått en fin instruktion här att faktiskt nämna i GDPR-världen som vi nu lever i att det här evenemanget spelas in, fotograferas och livesänds så att alla är fullt informerade om det. Många talar om AI. Bör vi vara rädda? Vad finns det för möjligheter? Var är gränslandet? Var går interaktionen mellan människa och maskin? Hur långt har vi egentligen kommit? Och hur mycket lämnar vi i händerna på AI? I grunden så på Navet Analytics som jobbar med omvärldsanalys så är vi människor som vill förstå människor. Och vi vill kunna göra det i stor skala. Samtidigt så vill vi också utmana, vidga de existerande researchmetoder och metodiker som finns. Och det är där AI kommer in. Så vi ska tala lite om. Lämnar över ordet till Magnus. Tack så mycket. Och när man, vad menar jag egentligen när man säger teckna känslor? Vad betyder det för oss? Och om man tittar tillbaka i tiden och tittar liksom tillbaka till grekerna så var det oftast att om man tittar på Aristoteles, han var vetenskapsman, han var filosof. Tittar man på Platon, vetenskapsman, författare, filosof. Så man fick med det humanistiska, men man var också ingenjör och knöt ihop det. Till skillnad mot under 1900-talet där man till exempel när man utvecklade Oppenheimer och hade Manhattan-projektet utvecklade atombomben, då hade man liksom inte det mjuka med sig. Så det är det vi vill få fram, det är liksom tech med en känsla och känslor så att det blir mänskligt snarare än att det blir tech för sig och mänskligt för sig. Vi knyter ihop det. Och det vi har arbetat väldigt mycket med tidigare är den här traditionella omvärldsanalysen. Och vi har också sett att det blir svårare och svårare att göra den. Vi har samlat in statistik, tolkat den, fört samman det med data. Vi gör enkäter där vi har intervjuat väldigt många. Men det blir också svårare och svårare att nå ut och faktiskt få svar på de frågorna man behöver. Vi har också satt samman paneler och det är en del av det vi gör. Men morgondagen kommer att se annorlunda ut. Och hur och vem är det vi når? Och varför kommer datan och informationen finnas i framtiden? Och det är därför vi har sett det här att vi måste ändra på hur vi tolkar och förstår vår omvärld genom digital etnografi och vi kopplar samman det med AI. Och vad är då egentligen AI och digital etnografi? Det är jättemånga som talar om AI. Det hör vi hela veckan och det finns mycket dialog om moral och etik och är det ett hot, en möjlighet? Hur applicerar man egentligen i den verkliga världen? Det är många som famlar efter skarpa appliceringsområden. En del har faktiskt kommit väldigt långt i det skeendet, i synnerhet inom ingenjörskåren. Jag tror digital etnografi är vi nog kanske inte ensamma, men vi är väl en av de få som egentligen talar om. Så vi börjar i den änden. Vad är etnografi? För det första, det är ju en vetenskaplig teknik för att egentligen studera olika kulturer och olika samhällstyper som finns i världen. Traditionellt sett så besöker man de här grupperna i fältstudier. Man lyssnar in till vilka uttryck har de, vilka beteenden ser vi. Och så börjar man skönja ett mönster, man får uppstå de här beteendena. Vem påverkar vem och i liksom vilken kulturell kontext man får en förståelse av kulturen. Och det här AI kommer in på, i rummet. Då. Vi har ju applicerat AI som ett sätt att samla in enormt stora mängder data. Traditionellt sett så har vi, precis som Magnus sa,
gått ut och besökt eller satt samman en fokusgrupp eller tagit ett tungt statistiskt material som vi sedan har försökt validera genom olika former av kurerade eller skräddarsydda intervjupaneler för att söka insikt som kan vara väldigt svår att finna annars. Och det är så researchmodeller ser ut, som Magnus sa. Men tänk att vi kan lyssna in på hela det digitala ekosystemet och någonstans navigera oss igenom där. Där AI är tränat av människor, av antropologer, av beteendevetare. Det är där vi har vår grund. Vi börjar i den änden. Och sen så sa vi, okej, AI kan faktiskt hjälpa oss här i stor skala. Samtidigt så är det också ett gränsland. AI kommit väldigt långt. Eller ett skifte, en interaktion. Men det är inte så att vi kan lämna AI att bara lösa problemet hela vägen. Det är ett hantverk. Vi kan se delmängder, vi ser mönster. AI hjälper oss förstå, det hjälper oss att kodifiera frågeställningar som vi kan tala lite mer om. För att besvara de frågor som vi behöver besvara. Men vi får vända och vrida på olika tekniker. Det behövs en människa som har empati, en förståelse för människor för att reda klarhet i det hela. Jag var och lyssnade på Accenture. De hade en jättefin dragning om AI. Och igen, det var ett sånt här exempel där ett call center, en larmoperatör, någon ringer in när det är en olycka, kommer att hjälpa oss. Det händer jättemycket, jättemånga människor ringer in. Jättemycket data genereras på kort tid. Och då såg man hur AI klassificerade, vad är viktigt, vad är inte viktigt utifrån en självlärande algoritm. Men någonstans så var det upp till larmoperatören, den personen som sitter där och faktiskt rangordnar lite snabbt, trycker på några snabba knappar. Det här är det som är liksom, ur en människoaspekt, jag gör en bedömning av all den informationen som AI har skapat till mig. Det här ska gå vidare för att vi på bästa sätt ska kunna hjälpa de som är first responders och samhället i stort och allt annat som behövs organiseras. Det är ju ett exempel där människan är väldigt relevant och måste agera. Jag var också och lyssnade på våra vänner här borta, Google, som är enormt fantastiskt duktiga på sökord och mycket annat förstås, att finna samband och mönster i stor skala i big data-världen. Och de har ju också kommit väldigt långt med neurala nätverk som vi använder här i bakgrunden, så som våra hjärnor fungerar. Och där har man kommit så långt att man kan ge en uppgift till en AI. Skapa ett ansikte. Ett ansikte som är, ja, så som vi skulle se ett ansikte. Vi människor, det är något av det som vi kan bäst. Identifiera ett ansikte. Är det på riktigt? Är det något litet som avviker? Vi kan inte riktigt kan säga vad det är. Men vi känner det, vi ser det, vi vet det. Och där har de kommit så långt att det går inte av att skönja skillnaden. De har gett uppgifter, de har skapat ansikte, AI har gjort det, den har lärt sig efterhand. Och då har man kommit långt. Någonstans i Öresundshuset så måste man liksom nämna Johan Wester, som är en ganska klok kille, en ganska kul kille också. Han sa ju det också, hur kommer det här påverka framtiden, tror jag igår, seminarium jag lyssnade på. Och hur vi jobbar då. Fotomodell kommer att vara något av det enklaste att byta ut i framtidens liksom arbetsstyrka. Däremot, saker som präster och psykologer, ja, det kräver ju empati, mänsklig förståelse på ett djupt plan för att bäst kunna hjälpa och förstå och adressera de utmaningar som personer sitter inför. Och igen, det är ett exempel på gränslandet, parningen mellan människa och maskin. Big data är det, självlärande algoritmer såklart, det är människor och antropologer som har tränat algoritmerna. De börjar träna sig vidare själv, börjar utveckla spår som vi inte ser, men i världen så är vi ganska långt ifrån, eller vi är på väg dit, men det är inte så att den här får ett eget syfte och börjar liksom lura oss som ska ändå tolka det. Den har liksom ingen egen agenda på så sätt, samtidigt som vi ser mönstren. Det var det jag tänkte nämna om det. Lämnar vi över ordet till mig själv igen. Var är vi någonstans? För att sätta det här på en skala så är det ju faktiskt väldigt stora mängder data. Titta på vad vi har gjort i dagsläget. Vi är inte jättemånga. Vi har ett extended team. En av dem sitter i publiken här. Ett partnerskap, Quilt.ai, som vi samarbetar med. Antropologer och data scientists av alla dess slag.
Och de senaste ungefär 2 åren så har vi analyserat 4,3 miljarder mänskliga interaktioner. Och det är över 82 länder och 540 städer. Och det är ganska svårt att göra. Om vi ska gå ut och köra en CAT-studie eller studera människor, okej, det är jättemycket interaktion. Och hur ska vi dessutom skapa någon form av klarhet, se en trajectory i det här som är relevant för en organisation överhuvudtaget? Nästan omöjligt. Samtidigt kan vi också göra allt det här utan att behöva besöka de här platserna. Och vi kan göra det när vi vill, i en kontinuerlig feedback loop. Det är ungefär där vi är i dagsläget. Och det bara ökar och det ökar och det ökar. För att ge en bild, en skala på vad som faktiskt går att göra. Ja, att vi har tillgång till den här enorma mängden data och har då tränat den här AI-motorn gör att vi når helt nya möjligheter. Helt nya möjligheter att nå målgrupper som vi tidigare inte har kunnat lyssna på. Eller till och med helt omöjligt att göra faktiskt. Och vi har då analyserat Instagram-flödet från kända människor som tyvärr har tagit livet av sig. Och att vi har möjlighet att gå tillbaka flera år gör liksom att vi kan se vad skiftet hände och hur kommunikationen förändras ju närmare självmordsdagar vi kommer. Och syftet är det att förstå och lyssna in och kanske upptäcka det här mönstret tidigare. Att man kan sätta in rätt resurser när man ser en växande psykisk ohälsa och ökat självmordsbenägenhet. Flika in. Du nämnde också Instagram. Det här är en liten konstform i att förstå det digitala ekosystemet. Vilka källor är relevanta? Det var Instagram och sen ytterligare några källor. Vi har liksom inga begränsningar där att se var i det digitala ekosystemet är det bilder som är relevanta. Och det här handlar väldigt mycket om på att djupgående förstå hur vi kommunicerar. Där man måste förstå saker som ironi och sarkasm och tonalitet. Och förstå ytterligare en kontext runt omkring. Hur uttrycker sig den här personen normalt sett då? Eller i relation till en annan grupp? Precis, och det här vi har en liksom kulturell tolkning och som vi kommer att fördjupa oss in vidare. Inte bara vad som finns i bilden utan en djupare förståelse. Och om vi då först fokuserar på texten, hur man uttryckt sig med ord, så ser vi att först har man ganska liksom gedigen och hög spännvidd både med liksom positiva och negativa ord. Så det ska inte jättetydligt, men man ser att i början av diagrammet så är det väldigt stora staplar. Och ju närmare då självmordsdagen kommer, desto mindre och mindre, mer och mer neutralt uttryck. Det vill säga mer och mer nästan lite likgiltighet ju närmare den dagen vi kommer. Och tittar vi då på bildanalysen, då har vi högst upp så har vi alltså väldigt starka och klara färgvarierad färgbild. Och ju närmare då den här dagen vi kommer så ser vi att det går mot bruna och mer jordnära toner. Och först kanske man tänker sig att med språket blir nästan negativt och bilderna blir svartvita. Men nu ser vi här att så är faktiskt inte fallet. Och det ger liksom en djupare förståelse att faktiskt kunna då sätta in det här i en kontext som gör att vi kan göra insatser i rätt tillfälle. Och ytterligare ett exempel på hur vi kan använda tekniken kommer Magnus berätta om. Klickar du fram? Det kan vi göra. Så där, Magnus. Och det är ju lite så när man gör analys om man ställer frågor, att lite hur man frågar får man svar. Och det är också lite så, det ligger i naturen hos den som får frågan ställd till sig, att man många gånger svarar på det man förväntar sig att man ska faktiskt svara på. Och vi har tittat på flyktingläger i Burma och man frågade genom enkätstudier vad de tre viktigaste sakerna var. Och det var vatten, för man behöver ha någonting att dricka. Det var mat och det var skydd. Allt för att skapa en trygghet och överleva. Sen är ju nästa steg, det är ju en bas. Och vad är nästa steg som gör oss mänskliga? Och det fick man inte svar på riktigt. Däremot börjar vi titta på, vad sökte man på med sina smartphones i lägret? Och det man sökte på, det var musik, det var film. Och det var faktiskt ett sätt att försörja sig arbete. Så det ger en djupare förståelse
Och man kan också se till att det hjälper på ett annat sätt att faktiskt föra mänskligheten vidare. Så det är inte antingen eller när man gör de här studierna, utan det är ju faktiskt både och som ger oss en rikare bild och kan hjälpa varandra framåt. Människor är människor. Det finns hela tiden en vardag. Det är precis som Magnus säger. Som man frågar får man svar. Men vi ser bildmassor, barn som leker, barn som uttrycker olika former av, vad ska man säga, sätt att hantera krisen. Liksom. De leker krig, de söker på musik. Allt det där är liksom en strävan. Och man ser också hur det uttrycks, drömmar och hopp och framtidshopp. Och vi ser hur det förändras över tid. Vilken hastighetsförändring har det? Så att det är, med de här teknikerna så kan man ju nå målgrupper som är väldigt svåra att nå. Och framförallt de som är väldigt lätta att nå, såklart. Hur fungerar det här lite grann? Finns alltid en spännande utmaning i att definiera en fråga. Hur ska vi kodifiera en frågeställning? Här kommer verktygen in. Om jag ska förstå trygghet, eller om jag ska förstå vad värde för pengarna är, om jag får, liksom, vill veta det, så kan jag gå och fråga Jenny här eller Magnus, eller jag kan fråga alla i republiken. Vad associerar ni med värde för pengar eller trygghet? Så får jag kanske få en 10, 15, 20 olika attribut som ni associerar till det på en generell kontextbasis. Sen kan det skilja sig väldigt mycket åt baserat på situation och baserat på en mängd olika faktorer, vad du är och vad som händer. Men maskinens hjälp så kan vi lyssna in på dialogen som helhet och bygga en väldigt rik bild av vad de här olika koncepten så som vi väljer att beskriva det egentligen innebär för folk. Så tänk er liksom en djup bisvärm eller en sfär. Det där kan vara ett koncept. Det där kan vara trygghet eller mental hälsa eller miljö. Liksom, vad är miljö för dig, Alexander? Ja, men det är en massa grejer. Kan vi börja segmentera den där i olika målgrupper och i olika geografier. Och sen kan vi faktiskt börja se på hur lever de här då? Vi frångår den här typiska demografiska indelningen när det är en ung kvinna 18-24, välutbildad, bor i storstad, högt kapital, låg transaktion. Ja, men fint, det är målgrupp man kanske vill nå med ett budskap. Men man kan också vilja se hur lever de? Vad de får uttryck, vilket material konsumerar de, vem lyssnar de på, hur kan man vara mer relevant i den spacen, i den miljön, på den målgruppen. Som exempelvis då ungdomar som har ett självskadebeteende. Det här är liksom en väldigt viktig bas. Och igen, också i det här med digital etnografi, det hjälper oss att forma frågan och förstå den. Eller ställa frågan och sen förstå innebörden av vad folk associerar till det. Men datan är också där, så det är lite som en omvänd marknadsundersökning. Vi kan alltid besöka den, men vi har inte styrt datan. Och det är så pass stora mängder att vi kan till och med avgöra saker som vad som är fake eller om någon har kurerat ett visst flöde på olika sätt och vis. För att det får så mycket att jämföra med. Det är en liten konst att också se vilka datakällor som behövs. Det finns olika relevans, olika forum och lite olika behov eller avsikt. Eller folk har olika avsikt på olika forum, så att säga. Jag försöker exemplifiera egentligen lite grann hur det ser ut när vi jobbar i bakgrunden med bilderna. Det här är en tvådimensionell bild, men i själva fallet så är det liksom en tredimensionell svärm. Tänk er liksom en svärm av bin som far runt, och någonstans där inne så ska du förstå, ja, men det surrar lite här och surrar lite där, och vad är mönstret? Varför åker de dit och varför pratar de med dem och så vidare? Så bakom varje sån här prick så är det ju en enormt stor mängd data, men det kan också vara då att det är bakom varje prick så det är en form av interaktion. Någon som har konsumerat någon artikel, alltså läst den. Någon som har likat någonting, delat en bild, uttryckt någonting i ett forum och så vidare och så vidare. Och sen här faktiskt i det här fallet har AI hjälpt oss att kategorisera de olika grupperna. Vilka grupper är det?
till och med ner på ålder och kön och så vidare. Och sen ska vi gå djupare och se vad som sker. Så verktygen hjälper oss att klassificera och se de här mönstren. Men samtidigt är det ganska svårt för maskiner att ta det här till något användbart för människor där ute. Om du jobbar för en organisation som vill få ut ett budskap eller förstå vad är nästa teknikskifte eller samhällsfråga som börjar trenda upp, liksom, hur relevant är den? Och här har vi lite olika exempel som vi har sett kring engagemang bland 18-24-åringar som i en del frågor kan vara högt. Men i en andra fråga väldigt platt, liksom, där det är ett mönster som vi kanske inte i vår egna personliga lins hade kunnat förutse. Så igen, det här är ett hantverk fortfarande. Verktygen tar oss kanske 80-85%. Men vi måste ändå tolka det och göra det till en användbar insikt. Och detta är ganska spännande. Det är när man börjar titta på hur bilder tolkas och vad man förstår i dem. Och när du och jag kanske ser den här bilden på stranden, vad tänker ni på? Jag tänker liksom så här, nästa vecka kanske jag behöver ha min semester. Jag träffar min familj. Kanske tar ett glas svalt på CV:n med min familj istället för här. Och, eller någonting helt annat. Men man sätter in det i ett sammanhang och förstår det på lite olika sätt. Och har man en vanlig bildtolkning så går den in och tolkar objekten, inte skeendet. Och då ser man en strand, man ser kanske en stol där, man ser sand. Men vi har tränat en AI-motor. Och ju mer den tränar, precis som du och jag, ju mer vi tränar, desto duktigare blev vi. Så det blev bättre och bättre hela tiden. Stora skillnaden är ju att AI-motorn behöver inte sova, behöver inte äta, utan den är alltid på och tränar hela tiden. Och därför kan vi också lära den att se skeenden. Den kan se avkoppling, sätta in i en kontext. Att när det är sommar, man ser på bilden, det kanske är glädje man ser på en bild. Så att man får mycket rikare flora som man kan tolka in och analysera. Ja. Och det där, apropå den bilden då. Igen för att ge en idé, för det är många som är, men hur kan man lita på att den här tolkar rätt? Och så. Det är ju precis som du sa, att den lär sig hela tiden. Men vi är också hela tiden återbesökta och validera. Så när den här modellen för att tolka djupgående vad som egentligen sker, vad är det för värdeord vi ser, vad är det egentligen som utspelar sig i en bildmassa och hur förflyttas den över tid i olika målgrupper etc. etc. Men liksom när man gräver djupare och djupare och djupare, då gjorde vi en modell från början genom Quilted AI som tränades, testades på ett litet datasätt. Sen tog vi 4 miljarder bilder. Och det är, ja, för vissa är det väldigt mycket, för kanske grannarna här borta på Google så kanske det är ingenting. Men 4 miljarder bilder ger en stor body att stå på. Och då börjar vi se, okej, hur ska vi validera det? Vad säger AI-motorn? Vilka är värdeord? Hur ser det ut på klusterbasis, alltså olika målgrupper? Så man har gått ut och frågat dem. Så nu tar 1000 svenskar. Vad associerar ni med den här bilden? Precis som Magnus var på. Okej, har fått det att stämma ganska bra. Men om du är från Kina då och vuxit upp i en viss stad med en helt annan personlig lins och en helt annan kultur, vad ser du då? Och ofta så är det väldigt, eller inte ofta, men vi ser ju stora skillnader. Vi har lekt med det där på vår egen hemstad, Helsingborg, och sett hur mycket det kan skilja och frågat också, hur är det ens möjligt? Så har vi gått ut och validerat igen. Nej, men vi associerar det här och det här och det här. Av många olika anledningar. Så det är hela tiden liksom en valideringsprocess längs resans gång. Och just vad gäller språk så är det ju så är det många som jobbar med det. Vi gör det jättebra. Så vi är strax över 150 språk. Men det där är lite trixigt för att en AI-motor, om någon skriver så här i review eller någonting. Ja, men det där var ganska crazy. Okej. Okay. Var det bra eller var det dåligt? Beroende på kontext. Och då måste man hela tiden förstå och lära den. Och det är det som är en utmaning för maskinerna. Och det är där vi börjar se ett stort, stort skifte i vad som faktiskt går att göra. Så möjligheterna växer. Så om man ska någonstans liksom summera ihop lite grann ett tänkt flödesschema, hur det här fungerar. Igen, det här är ju som market research eller förstå en målgrupp eller
eller se ett fasskifte. Det kan ju vara en teknikutveckling som man kanske följer genom forskningsmassor. Eller man vill ta temperaturen på hur viktigt det är någonting egentligen. Media kanske porträtterar en bild. Men vad säger människorna? Vad säger samhället i stort? Och där är det liksom, även för oss själva, så blir man lite blind på det där. För att i början är det nästan, man börjar avgränsa sig själv innan man börjar förstå att ja, vi kan lika gärna köra i 50 miljoner bilder eller 80 000 artiklar eller 1 miljon forskningsartiklar och så vidare. Och så vidare. Så det är en egen lärdom. Liksom, att man, för oss metodikmässigt måste vi vidga våra egna vyer. Så vi tittar på en mängd olika datakällor. Vi tittar på search, som jag har nämnt. Det finns många som är bra på det. Sociala medier, alla tänkbara. Olika marknader, nyheter, bloggar, kartor. Kartor är också väldigt användbart för att kunna följa skiften och beteenden över tid. Vi ser sådana saker som influencers, och det behöver inte vara i den kommersiella världen. Det kan vara en ledare som influerar ett visst beteende eller ett visst samhällsfokus. Vi har ju jättemånga här ute, framförallt i Almedalen, politiker på olika sätt som folk lyssnar på. Och där kan man börja följa. Men vem är egentligen en riktig influencer? Det behöver inte alltid vara den som kanske profileras mest egentligen. Vi ser nästan alltid att det finns ett lager under som har en större påverkansgrad. Och då är det intressant att se, ja, interagerar man bara eller blir det ett beteende över tid? Och det är det vi ser, att det finns flyktingar i, eller nyanlända i Tyskland till exempel, som är mycket snabbare i takt börjar kopiera ett språkbruk, ett mönster, ett sätt att bete sig. Och det ser man liksom i bildfloran. Det är också exempel på klädkoder och andra kulturella liksom, koder som finns då, som vi följer över tid. Och då kan man säga att men det här har faktiskt blivit ett beteende. Och hur ska vi då agera efter det? Och hur snabbt har det blivit? Så igen då, text, bild och film. Och det ersätter ju fokusgruppen. Tänk en levande fokusgrupp som hela tiden är på. Som hela tiden kan ta temperaturen på samhället. Det är det vi gör. Vem, varför, vad är det som sker? Förstår de kulturella koderna? Om du ska börja tala med ett annat land eller etablera ett koncept eller liksom lyssna in och lära dig av en annan kultur, så blir det här väldigt kraftfullt. Och hur? Alltså, hur levs det ut då? Det var det jag beskrev med. Hur ser det ut i det dagliga livet i stor skala? Och igen, som jag har nämnt, förstå målgrupp, förstå kulturella koder, förstå budskap, förstå skiftena. Men det kommer att vara, för en överskådlig framtid i alla fall, är jag övertygad om att det kommer att vara ett mänskligt hantverk för att kunna förstå det här. Men det är en fantastiskt spännande utveckling. Alexander, jag har en fråga bara. Ja. Du säger att man söker och så får man information där. Och sen har vi bilder som vi tolkar. Ja. Är det någon skillnad i hur vi kommunicerar på bilder och hur vi söker? Absolut, det kan det vara. Det finns ju ett sätt att... Man kan uttrycka ett visst behov, men sök har ju är ju en väldigt rå sanning. Det är väldigt mycket vi söker på som man inte gärna berättar om. Oavsett egentligen vad det är. Folk söker på sina kroppar och allt möjligt. Och allt det där signalerar ju eller skvallrar om ett behov eller en åsikt. Till skillnad från kanske vad du trycker i bild, ja. Allra helst. Så funkar det. Men sen är det ju också hela tiden som jag tror jag nämnde, det här omedvetna som sker, som folk inte tänker på, som delas. Och det är någonstans där i det omedvetna som vår kultur ligger. Det är ju en del av oss. Så för oss är det helt naturligt. Vi funderar inte ens på det. Vi bara gör det. Det gör man ju ständigt. Liksom. Vi är ju vanliga människor som lever i en viss kultur. Och så kan man ju också såklart börja simulera i de här mängderna och försöka komma så nära som möjligt en förståelse eller nå ut med ett budskap. Och det här är kraftfullt, men vi vill ju applicera det här på att göra gott för samhället. Så det blir väldigt mycket moral och etik. Och det ser man ju också om man går runt och lyssnar i Almedalen. Det blir ju nästan oändliga moral- och etik-dialoger. Jag var hos grannarna här igen och lyssna. Och vad är det som blir rädda för sig själv? För att, och det dyker upp råd
runt om i världen. Hur ska vi hantera moral och etik? Så vi har ju tagit en ställning till att vi vill bara göra bra till samhället. Så vi har en modell, en ambition att vi har ju ett näringsliv som och olika organisationer som hjälper till att betala för det här såklart i olika projekt. Man vill förstå ja, hur relevant är mitt varumärke eller vad gör konkurrenterna och vad sker på marknaden, hur lever en viss målgrupp, hur ska jag bäst nå dem, den typen av frågor då. Men annars så resten av de här 40% som vi har i stock där är ju egenfinansierade projekt där vi bara upplyser om världen. Ja, men så här ser det ut. Och utmanar de normer eller de föreställningar som man kanske kan se i media eller i något annat forum. Och sen 20% delfinansierat med olika former av hjälporganisationer. För just i det här skedet när man har ungdomar kring suicidrisk till exempel, när vi återkopplat till det. Då är det ett första skede, vad händer? Ja visst, fint. Vi ser att eller inte finns några. Vi ser att det är en risk här. Men var någonstans? Vilka geografier? Och figurerar överhuvudtaget en dialog kring de här olika hjälporganisationerna som finns där ute? Är de relevanta? Är det någon som överhuvudtaget uttrycker liksom att ja, jag fick hjälp men den var helt kass? Eller ja, ni ska satsa på det här. Finns det liksom en positiv rörelse där som gömmer sig i alla de dialogerna? Finns det någon omedveten influencer? Och det är viktigt att poängtera också. Vi är aldrig intresserade av en enskild individ. Igen, vi lever i en värld av GDPR. Vi liksom gör det här i realtid. Vi avanonymiserar det direkt som en datapunkt. Vi jobbar ju med stora banker och så att det är etablerat. Och det är väldigt sällan det skulle vara intressant att se en individ. Den är ju hela tiden på en högre nivå, en core level eller en gruppnivå. Så att du kan göra reda och skapa en förståelse av materialet. Så det är ungefär där. Nu kanske man undrar, ja, det här låter ju liksom... Hur ser det egentligen ut? Vad levererar vi? Hur ska man kunna använda det här på ett smidigt sätt? Så bara för att exemplifiera, då, det kan vara vilken organisation som helst. Det kan vara Röda Korset eller det kan vara någon annan. Jag tänker inte säga vem det är, men det är så här för att konsumera det. Och man konsumerar det i realtid. Så att man kan hela tiden följa en händelse, ett skifte. Och det kommer vi ta lite grann om i eftermiddag. Där vi faktiskt ser händelser i världen som påverkar vad vi ser i beteende och behov och sök och olika former av uttryck. Det fina med det är att man faktiskt också kan gå tillbaka i tid. Det är ju lite märkligt egentligen. Många gånger går vi tillbaka 4 år i tiden. På datan finns det. Alla de digitala avtrycken vi lämnar efter oss lever kvar. Det kan ju vara lite skrämmande nästan, men så är det. Och det finns där och det är tillgängligt. Bara för att ge en bild liksom, av egentligen hur output ser ut. Ni såg liksom det här med det mänskliga möter maskinen, den här svärmen. Ja, okej, den är inte så lätt att göra reda av. Men när det väl kommer ut så här då, så kan man faktiskt börja konsumera det och ta beslut därefter. Så allt vi gör manar till handling. Tror jag vi har lite frågor. Ja, innan vi öppnar upp för frågor från er så skulle jag vilja ställa frågor till er. Är det någon här som är från Malmö? Ja? En. Bra. Någon från Stockholm kanske? Ja. Right. Visste ni att man är ungefär 6% mer fåfäng i Stockholm än i Malmö? Mer insikter som den här kommer vi bjuda på i eftermiddag där vi presenterar vår rapport Insikt Skandinavien där vi har använt den här metodiken för att se vad som är viktigt och våra kulturella skillnader mellan olika städer. Så kom gärna tillbaka 4:30. Hur många städer har vi, Jenny? Hur många städer vi har? Vi har 3 huvudstäder i Skandinavien. Vi har Oslo, Stockholm och Köpenhamn. Och sen så har vi de 12 största i Sverige. Och vi har hittat mycket intressanta insikter där. Ja, det är det för att vi alltså längs resans gång så får vi ju insikter som är ja, man blir nästan mörkrädd om hur samhället egentligen ser ut då. Samtidigt får vi också de här lättsamma så, när vi tittar på okej, vad har motorn egentligen tolkat som fåfänga eller vad har de tolkat som något annat uttryck eller känsla eller glad, ledsen, lite deprimerad, är du ensam eller inte liksom. Det är ju bara en del när man tittar på hur just isolerat själva bildtolkningen sker eller hur vad vi ser för uttryck i det skrivna. Är det någon som har någon fråga?
Nej. Det var glasklart alltså. Ni behöver kanske inte nämna just en kund som så, men liksom ges några real life case. Okej. Okay. Så här, den här datan har vi analyserat, det har lett till det här, de här insikterna och därefter gör kunden så här. All right. Då kan vi börja på ett sånt ganska bra fråga. Tack. Vad ska man säga? Tangible. Koncept som går att ta på. Väldigt enkelt. Det var en kund inom konsumentelektronik som gjorde hörlurar. Eller gör hörlurar. Väldigt framgångsrika. De ville förstå, men vad är värde för pengar? Okej. Okay. Det är första frågan. Så får man ju börja sondera och lyssna in då. För samhället i stort. De hade lite olika marknader de ville se på runt om i Europa var det i det här fallet. Okej. Okay. För det första, vad innebär det? Värde för money för stora grupper? Så ville man kunna segmentera det på olika demografier. Nästa fråga de hade var att ja, vi marknadsför ju massa attribut och tjänstattribut. Liksom. Hela flödet från idé till att du slänger den här eller återvinner den allra helst. Vi marknadsför mycket, men är det det som folk egentligen bryr sig om? Alltså de attributen som vi tror. Och då hjälpte vi till med det genom att låta AI klassificera genom alla dialoger, alla forum, alltinga bloggar som finns. Det finns en ganska stor rikedom i det där. Och recensioner också. Recensioner, ja. Och bilder, you name it. Hela det digitala ekosystemet som vi visade innan. Och då fick vi en bild av okay, vilka produktattribut är relevanta. Men vad händer när det slutar vara värde för pengarna? Vilka attribut är med då? Vilka faller bort? Det är en viktig sak. Och då vill man se den är på produktnivå. Liksom. Vi har alla våra SKUs, stockkeeping units. Sen börjar man inse att ja, men det där är ju superbra. Då vet vi ju vad vi ska marknadsföra eller vad vi ska produktutveckla i det här fallet. Hur ser det ut jämfört med våra konkurrenter? Kan ni också göra det? Ja, men absolut. Vi gjorde det precis för er. Och då börjar man titta in på två andra konkurrenter. Och så gjorde man en jämförelse. Och så fick man en ganska klar, tydlig bild av hur man ska differentiera sig. Och nästa steg var, okej, de här målgrupperna som köper de här grejerna då? Eller i alla fall som pratar om dem som skvallra om ett behov eller att vi vill ha det eller uttrycka en viss price point. Så hur ska vi bäst nå dem? Hur lever de? Vad läser de? Hur uttrycker de sig? Vilket visuellt material konsumerar de? Och då kan du bli väldigt direkt mot den marknaden. Och så kan du ju faktiskt se hela tiden vad som händer då, i en cykel. Om du gör en kampanj eller gör din AB-testning, du kan till och med simulera innan hur väl det skulle sluta. Det var ett exempel. Ett annat exempel, bara om jag ska ta en till då. Det var att vända verktygen inåt i en organisation. 5-6 tusen anställda. Det var en väldigt stor organisation. Som ville förstå, okay, hur ser vår egen tribe ut? Eller vår egen grupp? Alla som vi har anställda. Om man tittar då, vad har de egentligen för liv? Och vad kan vi utläsa för typ av värderingsgrund som ligger i det materialet? Och hur hänger det ihop med den värderingsgrund som vi anser oss ha? Skiljer det sig åt? Hur kan vi vara mer relevanta? Och det kan också vara andra av organisationer som ja, vi vill få in fler kvinnor i vår bransch eller i vår organisation. Eller äldre eller män eller vad det nu än var. Just i det här fallet så var det kvinnor. Och då ska man nå dem, förstå dem, komma med material som är relevant. Sådana exempel, om man ska ta det väldigt specifikt. Fler frågor? Fråga gärna. Ja, då tackar vi för oss helt enkelt och kom gärna och lyssna i eftermiddag på vårt nästa evenemang där vi släpper en hel del av de här insikterna som vi har gjort för Almedalen. Vi har gjort en liten körning knutet till samhällsfrågor. Tack! Med efterföljande mingel också.